Vi ska titta på ytterligare en potenslag. För vi skulle vilja veta hur vi tolkar negativa exponenter. Till exempel om jag har 7 upp till minus 1. Hur ska jag tolka det? Jag har en exponent här som är negativ. Och Enligt potenslag så ska jag tolka det här som jag tar 1 delat med det som står där. utan minustecken. Och utan minustecken blir det bara 7 uppe till 1. Och 7 uppe till 1, det sa vi förut, att det är samma sak som 7. Så 7 uppe till minus 1, det är samma sak. Det är lika med 1 delat med 7. Så så ska vi tolka det. Och vi tittar på varför ska vi tolka det här på det här sättet. Finns det något sätt vi kan få 7 uppe till minus 1? Jo, till exempel med en potenslag. Om vi har till exempel 7 upphöjt till 2 och dela det med 7 uppe till 3. Då finns det ett potenslag som säger att det här kan förenklas som 7 uppe till det jag får om jag tar täljarens exponent minus, nämnarens exponent. Och tar jag då 7 uppe till 2 minus 3. Så 2 minus 3 är minus 1. Då får jag att det här ska vara 7 uppe till minus 1. Så använder vi potenslag så ser vi att det är det resultatet. Använder vi nu istället definitionen, vad betyder det här egentligen? Så ser vi att 7 upphöjt till 2 delat med 7 upphöjt till 3 betyder ju att täljaren så har vi två sjuor som är multiplicerade med varandra. Och i nämnaren så har vi tre sjuor som är multiplicerade med varandra. Och förkortar vi lite här så ser vi att vi kan Dividera bort en sjua i täljaren mot en sjua i nämnaren. Och en sjua till i täljaren mot en sjua till i nämnaren. Vi förkortar med sju två gånger. Och vad får vi för resultat? Jo, i täljaren får vi ett. Kom ihåg att vi bara dividerat med sju två gånger. Och sju delat med sju är ett. Och sju delat med sju är ett igen. Och ett gånger ett är ett. Vi får en etta i täljaren och vad har vi kvar i nämnaren? Jo, Sju. Så vi har gjort samma sak fast på två olika sätt. Jag tar 7 upp till 2 delat med 7 upp till 3 och använder vi potenslag så fick vi 7 upp till minus -1. Använder vi lite logik och sunt förnuft så får vi att det är lika med 1 delat med 7. Men vi kan ju inte få olika saker genom att göra på olika sätt. Det vore inte rimligt. Så därför så ska vi tolka 7 upp till minus 1, som precis samma sak som 1 delat med 7. Det är en sjunde del. Så. Vi ska titta på ett exempel till. Jag tar och scrollar ner lite här. Och så tittar vi på 3 upp till 3. Och så delar vi det med 3 upp till 5. Okay. Enligt potenslag då. Så ska 3 upp till 3 delat med 3 upp till 5 vara 3 upp till resultatet av det jag får när jag subtraherar exponenterna. Täljarens exponent minus nämnaren exponent. Och då får jag det här till 3 upp till minus 2. För 3 minus 5 är minus 2. Ha, okej. Okay. Men nu gör jag på annat sätt också. Blått tar vi. För 3 uppe till 3 ska vi divideras med 3 uppe till 5. Det vill säga samma sak som vi gjorde här. Men täljaren betyder ju precis samma sak som 3 gånger 3 gånger 3. Och i nämnaren så har vi fem stycken 3 med gånger tecken emellan. För det är precis vad 3 uppe till 5 betyder. Och sen förkortar vi. Ja, vi kan kvitta en trea i täljaren mot en trea i nämnaren. Vi kan kvitta ytterligare en trea i täljaren mot en i nämnaren och ytterligare en. Och När vi kvittar så får vi egentligen ett överallt. För jag dividerar med tre hela tiden och resultatet blir ett. Då ska vi se. Vad har jag då kvar i täljaren? Ja, bara ett gånger ett gånger ett, det vill säga ett. Och I nämnaren så har jag kvar tre gånger tre. Men 3 gånger 3, det skulle man ju kunna skriva som 3 till 2. Så på det här sättet, det blå sättet, så fick jag att 3 upp till 3 genom 3 upp till 5 är lika med 1 delat med 3 upp till 2. Vi hade ju samma sak här att börja med. Så vi måste ju få samma resultat när vi slutar oavsett vilket sätt vi gör det på. Vilket gör att 3 upp till minus 2 ska tolkas som samma sak som är lika med ett genom eller delat med 3 uppe till två. Så. Och i formelsamlingen nu då, scrollar vi ner ytterligare lite grann. I formelsamlingen så står det så här att om vi har någon, någon tal uppe till negativ exponent då kan vi tolka det som ett delat med samma sak som stod här men strunta i minustecknet. 1 delat med a upp till x. Precis som vi hade här. Här var vårt x en 2 och a en 3 Men viktigt här är att vi delar med här, det här talet a och vi får inte dividera med 0. Det vill säga a får inte vara lika med 0.